Extremsporten försattes i chock i förra veckan när BMX-ikonen Dave Mirra med 14 guld i X-games på meritlistan hittades avliden i en bil där han skjutit sig själv till döds. Lokalpolis i North Carolina har varit tystlåtna kring självmordets motiv men nu lanserar hjärnspecialisten Julian Bales Jr. en egen teori. Läkaren säger till New York Daily News att Mira kan ha drabbats av CTE en Parkinson-besläktad sjukdom som till följd av karriärens flera hjärnskakningar. Ett av symptomen för CTE är depression. Det är helt klart legitimt att ställa frågan säger Julian Bales Jr till New York Daily News.